Hälsor på er alla! Det är Shabnam, ordförande i Expos förening. Alla är hjärtligt välkomna till Volbyloppet och Summersplash-festivalen i Solhagaparken i Masmo, lördag 12 augusti. Vi ses! Hej, jag heter Peter Habib från Get With Inspiration förening. Vi ses på Volbyloppet och Summersplash-festival här i Masmo. Hej, Dennis Ödman heter jag. Jag jobbar som förvaltare här på Huge och jag vill önska er hjärtligt välkomna till Volbyloppet och Summersplash Festival. Hi, my name is Vitalina and I'm a Zumba instructor in Arctic Masmo. Welcome to the Summersplash Festival on 12th of August in Masmo. Bigger Ellie from Ellie Team, I'm gonna be here August 12th. For a live dancehall workshop in Masmo. See you there. Hej, mitt namn är Marco och jobbar som platschef för Arctic Masmo. Vi kommer befinna oss på plats den 12 augusti. Summer Splash Festival, det vill ni inte missa. Hej allihopa, mitt namn är Carlos Ibáñez och jag vill bjuda er till Masmo här och Solhagaparken lördag den 12 augusti. Det kommer vara aktiviteter för hela familjen och jag kommer köra Zumba. Så missa inte det och vi ses! Hej allesammans! Liss Gräf heter jag. Jag är verksamhetschef på Vårby vårdcentral. Vi ses på Vårbyloppet den 12 augusti. Och därefter avslutar vi med Summer Splash Festival. Välkomna! Hej, jag heter Kennedy. Välkomna till Vårby Knuten. Jag skulle vilja att alla är välkomna till festivalen på lördag den 12 augusti. Hej, jag heter Patricia och kommer att träffas på lördag 12 augusti. Vi ska dansa strong och zumba. Kom till oss här i Masmo. Vi väntar på dig. Hej, mitt namn är Rana. Och mitt namn är Petra. Och det är vi som jobbar på Arctic i Masmo. Vi två kommer hålla uppvärmningen inför Vårbyloppet. Vi ses på Summer Splash Festivalen! Yeah! Hej allihopa, Amina här. Kom och dansa med mig och alla andra fantastiska instruktörer på Summer Splash Festivalen i Masmo. Vi ses där.